Falkenberg kommer in. Då är det jättebra att blanda upp med de här lite spelvändningarna på just de här två ytterbackarna. Här har Gustav Nilsson. Gustav Nilsson, Skoglund hänger inte med. Nilsson håller balansen och skjuter i mål. Ja, det är farlig Gustav Nilsson. Och så är det 1-1 i matchens 19:e minut. Ja, vad säkert han gör det. Och Skoglund hänger inte riktigt med. Och så får Falkenbergs supportrarna jubla. Det blir ganska tyst här såklart på studenternas när det där... Han är lite chockartade målet kommer. Ja, det är klart att det är ett väldigt chockartat mål, men det är ett fantastiskt fint mål. Vi uppfattar den här ytan. Jag kommer ihåg tidigare matchen sa att de skulle söka den här ytan tidigare när de vann bollen. Nu gör de den, eller står de mot Rodvåg möjligtvis så missar den bollen. Eller den går fram till Gustav Nilsson. Bra av... om Rodvåg till och med släpper den. Och sen är det ju fantastiskt fint gjort av Gustav Nilsson. Styrkan, snabbheten och sen kylan han kommer fram med avslutet att lägga in den. Men han har en gammal anfallare då får jubla. Hasse Eklund. Nu är han ju lite väl eller liksom mer